BP. Det är BP meet. Jag ska kolla när det är. Klockan är 15:21. Lördag den 25 september. Det var det körkortet det. Ja, det var ju fan det. Ja. Vad gjorde han? Ett tips är ju nu då, va? För nu är vi här. Jag trycker en knapp så kan det komma ännu mer trafikpolisen. Ja. Så upplös detta nu. Ni som vet om det själva, ni är väldigt många. Nej, oerhört betydligt hjälpen. Det är bara rimla. Vad är det? Vad är det? Det gick det bra eller? Ja, det är inga problem. Säker? Jag såg snuten och bara bromsa. Vill du ha tips? Ja. Kör inte moppen. Nej. För det är då de kan torska den nu. Du har inte kört den. Du har inte kört den. Du har inte kört den. Jag får hjälp. Vad hände var? Hela ride-outen, vad tyckte du om den? Hela ride-outen, ja det är 7 av 10, lite väl mycket snutar. Händelserik. Någon grabb vart ju fan påkörd, alltså halva moppen i bilen liksom. Ja. Det var lite galet. Vad tyckte du då? Om ride-outen? Ja. Den var jävligt galen. Jag låg på bakhjulet i 90. Härligt. Fuck you till snuten. Ja. Ja, det var fina. Den var väldigt rolig. Ja, det spårar ju lite alltså. Ja, det är spårat mig kan man säga i alla fall. Det var galet.